Eller hur? Du är ju van vid kyla, du. Oh, fy fan. Ja. Det är inte bara där du kommer ifrån, du är i andra grejer också. Du håller dig nära isen. Stjärnen på is, berätta. Alltså, det är otroligt och det är så fantastiskt att se dig varje vecka. Hur kommer det sig att du hoppar på det från början? Ja, det var så här att jag fick frågan av fyran för kanske... Ja, jag vet inte. När var det, Erik? Februari, mars någon gång? Maj kanske inte. Ja, i maj. Och så fick jag frågan och tänkte vad det är för spektakel. Jag var inte riktigt... Jag var inte riktigt hundra på vad det innebar. Och så hade jag ett möte med dem och så pratade vi och Lena som är producent för hela grejen informerade mig. Och jag kände så här att, ja fan, det här är ju lite roligt. Va? Lite roligt. Jag har ju spelat hockey innan. Otippat på mig lite konståkningskrickor och testa. Och så tänkte jag att det kändes som en rolig sak. Det var bara det som gjorde att man blev så här. Jag måste prova. Jag kan inte missa en sån här chans.